hjärtan till Gud och hör det heliga evangeliet enligt Sankt Johannes. Jesus säger: sannerligen jag säger er, den som inte går in i fårfållan genom grinden utan klättrar in på ett annat ställe, han är en tjuv och en rövare. Men den som går in genom grinden är fårens herde. För honom öppnar grindvakten och fåren hör hans röst, och han ropar på sina får med deras namn och för ut dem. När han har släppt ut sina får går han före dem, och fåren följer honom därför att de känner igen hans röst. Men en främling följer det inte, utan springer ifrån honom därför att de inte känner igen främmande röster. Denna bild använde Jesus när han talade till dem, men de förstod inte vad han menade. Sedan sade Jesus: sannerligen jag säger er, jag är grinden in till fåren. Alla som har kommit före mig är tjuvar och rövare, men fåren har inte lyssnat till dem. Jag är grinden. Den som går in genom mig ska bli räddad. Han ska gå in och han ska gå ut och han ska finna bete. Tjuven kommer bara för att stjäla, slakta och döda. Jag har kommit för att vi ska ha liv och liv i överflöd. Så lyder det heliga evangeliet. Just för den här söndagen i påsktiden är mycket tilltalande på något sätt. Herren Jesus Kristus som den gode herden. Av kristna genom århundradena är nog den bilden av Jesus den mest älskade, utan motstycke. Bilden är redan belagd i Roms katakomber från tidig kristen tid och är sedan flitigt använd i altartavlor och bilder var det kan vara. Fåraherdar, eller herdar, som vaktar djur är väl däremot ingen vanlig företeelse i vårt samhälle. Men vi förstår ändå bilden. Kanske vi har lärt oss känna den bättre på senare år när vi kanske turistar i Grekland, Kreta. Det kan man ju faktiskt se fåraherdar och hjordar passera. Jesus som vår herde, det är en positiv bild av frälsaren som visar oss på hans omsorg om vårt väl och ve. I dagens evangelium talar Jesus i liknelse som ofta annars. Han lyfter fram bilden av, som det står, en fårfålla. Det är frågan om en inhägnad vars staket i Orienten brukar vara en stenmur som på en del ställen är förstärkt med torra grenar eller ris. Fårfållan kan ligga ute i markerna eller också i anslutning till byn som äger den. Man leder då, som vi förstår, får eller boskap dit på kvällarna för att kunna skydda dem bättre. Hit kommer alla får från de olika gårdarna i byn. Man har en vakt, en herde som vakar över fåren under natten. Och så turas man om med den uppgiften och på så vis hjälper man varandra.
Den här vakten brukar ha sitt postställe just vid ingången till fållan. Grind som vi tänker oss saknas i allmänhet, utan vakten blir den här grinden. Alla ägare som har sitt ärende till fållan går naturligtvis via ingången och klättrar inte in från någon annanstans. Så gör bara inkräktare och tjuvar som ju inte har där att göra. Och när en herde kommer på morgonen för att föra ut sina får till betet, då ropar han på dem på sitt eget vis, och fåren känner igen rösten av just sin herde. De följer endast hans lockrop och ingen annans. Och märkligt nog också, herden går först ut och fåren följer efter honom. Till synes väldigt vilt och positivt. Johannes berättar att åhörarna inte förstod vad Jesus ville ha sagt med sin liknelse den där gången. Jesus tar då ny fart, om vi får säga så, och säger: jag är grinden in till fåren. Det blir en variation på den första delen. Nu förflyttas tyngdpunkten från fåren, som är fallet i den första bilden, och till Jesus själv. I judisk utlänningstradition, det vet vi, finns alltid många, många bottnar och aspekter av en och samma sak. Och så är det också i Jesu liknelse, inte minst i denna. Och det vi kan få fram, eller vad jag har lyckats få fram här i min förberedelse denna dag, det tror jag inte alls är allting. Jag tror att det finns oanade djup i den här delen av Johannes evangeliet om herden. Lyssnarna då förstod inte vad han menade, för de såg på herden och mindre på fåren som är med i liknelsen. Vi får direkt påminna oss om att Jesus aldrig någonsin vill göra människor till viljelösa nollor som bara följer med sådär utan att tänka sig för. Judisk och kristen tradition har alltid räknat med den av Gud till människan givna fria vilja. Fåren, som det talas om här, visste om vem de skulle följa och vem de kunde lita helt och fullt på. De hade gjort sitt val och de tänkte inte byta ledstjärna. De hade lärt sig att se skillnad på en ärlig herde och en oärlig som inte ville deras bästa. Liknelsen kan därför tas som en uppmaning till oss som lyssnar till den. Vi utsätts, det vet vi, ständigt för påverkan utifrån, och vår medfödda nyfikenhet inspirerar oss till att kolla av vad som bjuds i flödet som vi lyssnar till. Det finns många olika röster ute i samhället och inte minst också i den kyrkliga eller andliga sfären. Frågan är vi så rustade eller utrustade att vi kan skilja på det som är gott och därmed enligt Guds vilja, enligt kristen tradition, och det som är mindre bra? Sådant som kan föras in under rubriken dagsländor som kommer och går. För att kunna välja mellan de här många rösterna måste man känna dem. Och man lär känna dem genom att lyssna till deras röster förstås. Lärjungarna, det vet vi, de lärde sig med tiden att på ett alldeles särskilt sätt känna igen Jesu röst genom innehållet i det han sa, i det han undervisade dem. De kände igen omsorgen, omtanken, offrandet som fanns under orden. Frågan är du och jag så bekanta med Jesu röst att vi känner igen den bland alla rösterna som vi hör från olika håll? Ja, endast inom hörhåll för vad kyrkan alltid har lärt, det vill säga skriften och traditionen, kan man lära känna igen den gode herdens röst. Känner vi inte igen rösterna så kan vi heller inte välja mellan. Sankt Johannes ger oss ett gott råd i en annan av sina skrifter. I sitt första brev så skriver han som följer: varje ande som erkänner att Jesus Kristus
har kommit i mänsklig gestalt är från Gud. Men den ande som förnekar Jesus är inte från Gud. Det är antikrists ande. Vi kallar oss ju just kristna på mycket goda grunder. Att Jesus är Kristus är A och O för vår tro. Det är början och slutet för vår tro. Han är alltså Guds son. Han är sann Gud och han är sann människa i en och samma person. Nedtonas eller ifrågasätts någon av dessa hans båda naturer, ja, då blir det lätt fel. På Kristusbekännelsen känns de olika rösterna igen. När Jesus förklarar sin liknelse lägger han alltså tyngdpunkten helt vid sig själv. Det är viktigt att lägga märke till det. Jag är grinden in till fåren. Det här förtydligar än mer den aspekt som vi har lyft fram här idag. Vi vågar alltså endast lita på de röster och de ledare som har passerat in genom grinden, Jesus Kristus. Vi kan inte lita på dem som inte gått den vägen utan försökt eller har smitit in. De som verkligen tror honom vara sann Gud och sann människa och som inte nedmonterar honom i någon mening. Det här är en öm punkt för oss alla, skulle jag tro. Till exempel i mötet med vänner och bekanta som är mera agnostiker och som inte kan finna en tro. Det är svårt att så där rakt av, inte sant, förklara att Gud har blivit människa i Jesus Kristus. Jesu lära utmanar. Jesu lära utmanar många tankar och idéer som just nu är på modet i vårt värld och samhälle. Man kan undra, räcker det inte med att man tror att han var en osedvanligt god ledare och en god människa som var inspirerad av Gud och därför kunde samla lärjungar omkring sig? Men klassisk kristen tro är kompromisslös faktiskt på den punkten. Allting står och faller med Kristus bekännelsen. Där börjar det och där slutar det hela tiden, hur vi än vänder och vrider oss. Det som vi får ta med oss här idag är Jesu löfte här. Jag är grinden. Den som går in genom mig ska bli räddad. Han ska gå in och han ska gå ut och han ska finna bete. Fårfållan är den heliga och allmänliga kyrkan som människor har tillgång till och får komma till. Kyrkans huvud, Jesus Kristus, inbjuder oss ständigt att komma till henne för att styrka oss, för att samla kraft och sedan kunna gå ut i livet och i arbetet i världen som vi lever i. Jesus ger oss i sin kyrka redan här och nu faktiskt en försmak av det kommande, en försmak av himlen, det rike som han har berett åt oss genom att lida och dö. Amen. Ära vare Fadern och Sonen och den helige Ande. Så som det var av begynnelsen, nu och alltid ska vara, vår evighet till evighet.